It sucks birds. Farina, everything is cancer. So hold in I'm back. Holy shit. Oh my god. Jag skulle sagt sorry, men I'm not really faktiskt. Oj. Hör du det? Well done. Your ordinance for the next LC coming in. Hang tight. Rocket stone, rock hard stone! Fan, jag är ledsen att du är värd med himla. Holy shit alltså. Det är ganska kul, alla tre åker ner där och så är det Adam som dör. Och så blir jag begravd utav Hugo också. Han gräver ner mig. Ja, det är tur att han inte var det. Ah, vad nitra. Vem av er sköt ner mig? Det var Roland som sköt ner dig. Nej, jag sköt inte i alla fall. För jag fick tre skott i nacken. Det var Roland. Jag såg det live, jag var den enda som inte var på zipline. Uh-huh. Var därför det var så roligt. Uh-huh. Jag kan inte skjuta tre skott med mig, du får antingen 30 eller inget. Nej, men jag vet nämligen någon som kör med trippelgrejen. Jaha. En Mr. K-headet. Jag har inte rört, jag åkte fan ner. Han var ju först. Exakt. Hugo? Ja! Jag sitter själv och du sitter och anklagar allihopa. Okej? Mm-hmm. Acceptera att du blev fucking pwnad av den jävla gråsuggan, okej? Åh, oh, vänta lite nu. Ja, vart fan ska vi vidare här? Ja, jag ska bara stänga ner lite. Tabba. Nej, men för helvete. Ja. Det var alldeles sass. Alltså... Bara va? Kom tillbaka på Excite Genius. Den här väggen ser lite sass ut. Det är sass i baka, Daniel. Cluster grenade! Surprise. Vad fan är Kevin? Såg du jag dog, Kevin? Nej, jag kollar bort. Do it. Drop pod arrived. Mule is returning to LZ. Drop pod departing in T-minus 5 minutes. Rock and stone! I was born ready!
car. Can I keep it? You know, it's kinda nice when they ain't trying to take your face off. Explosives, blikes! More leeching off me. I'm taking some of the ammo.
more ammo. There's nothing I can do, also. Han har för mycket armor, den motherfucker. Det gör det. Stingtail! Så heter de, okej. Okay. Ah, vad vart är jag? Vad fan händer med mitt spel? Vart är jag? You're jeopardizing the mission. You need to stay close to the fuel cells. Stay close to the fuel cells. Tryck in den sista spiken. Eller så dör han. Bro! Vad fan är han? It's the final brain of I'm talking to you. Have you named your trees? Vad är det för jävla hål? Men jag blandar ner ett hål också. Ja, det gjorde jag fan med. Vad hände med NGD? Oh! Jag såg inte hålet. Jag trodde du bingade backe. Okej. Okay. Då när du började gräva ett hål, nice liksom. Och så fan jag titta ner. Oh! Nej, jag tycker inte om det. Oh! Människan hittade faktiskt Stingtail alltså. Åh! Han snatchade! Han snatchade direkt efter. Så snatchade han scouten alltså. Scouten på andra sidan mappen. Åh, Sigdäckel! Helvete! Där såg vi det. Fixat. Nice, tu. Jättestor fin väg också. Mm. Väldigt nice. Thanks for saving me. Yeah. Engineer, there is red sugar over here. Oh, what the fuck is this damage? Han är ju halv död. Nej. Vad hände? Ja, nej, jag sprödde ju den i jag och sköt honom. Ja, jo, jag gjorde någonting, men... Så det kostar inte damage någonting, alltså istället för bara sin armor. Ja, för det där... What the fuck är det här? Varför dö? Vad gör du? Jag fangar honom med det här. Vad fan är det... Någonting han är helt... Han hade armor damage kvar när han dog. Det ska inte hända. Nej, han tog damage genom armor. Delvis det. Och sen delvis att vi hoppade över en hel cycle. Han har tre cycles. Ja. Nu... Han känner väl sig ett jävla ut. It's been a long day without you, my friend,
And I'll tell you all about it when I see you again.